Mitt namn är Luis Linneo. Jag är ordförande i organisationen MEN. Vi har funnits sedan 1993. Och det startade egentligen som ett upprop mot mäns våld. De här normerna bestämmer lite grann vad vi får och inte får göra. Vi brukar liksom illustrera som att man är kanske någon slags mansbox. Liksom. Och så fort du gör saker som är utanför den så finns det en bestraffning. Liksom. Du kan bli kallad för fjolla eller jävla bög eller spela inte som en kärring eller sluta gnälla som en kärring eller så vidare. Och det är klart det påverkar jättemycket liksom, hur man känner att man kan vara på olika sätt. Jag tror att det viktigaste är ju, som sagt, vi tror ju på våra metoder och liksom våra förhållningssätt. Och det förhållningssättet handlar om att det helt enkelt att man samlar, att man pratar om de här frågorna. Alltså helt enkelt skapa forum där sådana diskussioner kan komma till. Och då diskuterar vi det från olika perspektiv och med olika hjälpmedel kan man säga hur det är att vara kille. Så att man låter liksom alla tillsammans bestämma vad det innebär. Och sen kan vi liksom börja problematisera utifrån olika perspektiv eller lyfta och främja det som är positivt och bra. Så, där. Så att det är ju egentligen en ganska enkel metod skulle man kunna säga som har samtalet i centrum. Men det är också viktigt liksom, tänker jag, att i det här fallet att till exempel träna på att lyssna. För det är också någonting som vi som killar inte får lära oss på samma sätt tror jag som tjejer. Liksom, att vara liksom, inlyssnande och empatisk på samma sätt. Liksom, och oftast är det kanske att nej, men nu ska jag, nu är min tanke viktig eller nu ska jag visa fram fötterna och vara framåt. Liksom, jag har jobbat väldigt mycket i killgrupper och så där, med killgrupper och då märker jag liksom hur det finns någon slags hierarki till en början. När man kommer i en grupp av killar liksom, där det finns någon som är kanske lite mer ledaktig och så finns det någon som kanske inte säger så mycket. Och efter ett tag när vi börjar prata på det här sättet liksom, så bryts de här hierarkierna. Och då är den personen som kanske inte sa någonting alls. Så börjar den säga massa saker och då är den personen som kanske har haft dominant ställning backar och börjar lyssna och bekräftar. Och då ser man nästan så här fysiskt hur de här hierarkierna bryts. Att man får möjlighet att förändra och förändras. Alltså att man får helt enkelt möjlighet att lära känna sig själv och på samma gång förändra samhället och bryta upp strukturerna. Man får möjlighet att få tillgång till alla sina känslor liksom, och man får möjlighet att vara liksom mer hel skulle jag säga. Helas. Det finns en massa positiva saker med att engagera sig för förändring, helt klart. Alltså både på individnivå och på strukturnivå och gruppnivå.